idag ska vi leta rätt på lite fröer och liknande så vi kan göra en liten trädgård. Jag tänkte lära er att om man trycker på knappen F3 så kan man få upp en massa text och siffror. Och om vi visar här där det står facing west, det är att du tittar åt väst. Det är ganska bra att veta när man ska ut och leta efter saker åt vilket håll där man bor. Och det står även här på koordinater där det står x, y, z. Den första och den sista kan vara bra att skriva ner eller ta ett foto. Den i mitten är vilken höjd man är på, så det spelar inte så stor roll så länge man inte är under marken och så. Men vår lilla by, den ligger som sagt här. Jag tänkte att vi ska först att vi skulle åka ner mot söder med båt där det finns lite öar. Vad vi nu har gjort av vår båt. Vi gör en ny. Så. Tänkte att vi skulle hitta en by som jag vet ligger där på andra sidan vattnet. Där finns det oftast både potatis och morötter och mycket vete. Så att det är bra att hitta sådana ställen. Och som sagt, nu åker vi åt söder. Och då vet vi att åker vi norr så kommer vi förmodligen att hitta till våran by igen. Eller vårt hus i alla fall. Framme vid lilla byn. Och i byar kan man även hitta lite andra bra saker att ha. Vi får se vad det finns i den här byn. Här har vi massa fält med även hästar där borta. Är lite jobbiga att få med tillbaka dock, men det går om man vill.
Där finns en smedja. Där finns det alltid bra saker. Till exempel, där har vi två ugnar som man kan ta med sig. Och så finns det alltid en kista. Det var ju inte så jättemycket kul saker kanske, men... En mössa i alla fall, och två byxor har vi där. Med till svärd. Och så kan man givetvis ta med sig kistan också. Det finns böcker även i vissa hus som ser ut så där. Nej. Nej, finns nog inga böcker i den här stan. Men vi är i alla fall här för att få tag i lite grönsaker. Morötter har vi där. Om man ändå åt där långt så kan man lika gärna ta hur mycket det bara går. Och här får vi även vetefrön. Den av potatis hade varit bra. Det kan bara vara vete. Här finns potatis. Så. Med bybor kan man även byta saker. Inte de här, de kallas nitwit. De har ingenting. Men här, man kan högerklicka på dem. Emeralder kan man få väldigt bra saker för. Som här, 7 emeralder för en järnyxa, men det finns även diamantsaker hos dem ibland. Så det bygger vi nog sen, en liten farm för våra bybor som vi tar med tillbaka till stan. Kanske skulle ta med en på en gång när vi ändå är här. Eller försöka få med en häst kanske. Då behöver vi vete. Och våran båt. Man kan frakta djur i båtar och det är ganska smidigt. Vi får se om vi kan locka upp dem. Man kan åka med båten på land, men man kan tyvärr inte åka upp för backar och så att vi måste få upp dem hit upp på något sätt. Se om det går att locka på dem. Nej. Där kan vi komma ner till vattnet. Om vi bara lyckas ställa båten här. Man kan även få vetefrön när man slår på gräs. Oj. Det här var inte riktigt meningen.
där kanske faktiskt inte kan vara i båtar. Där försvann båten. Jag vet inte varför det hände, men ibland så händer det tyvärr. Det var inte så bra. Vi struntar i häst just nu. Nu måste vi ha så vi kan bygga en ny båt. Den här är uppenbarligen... Det här var båten. Då tycker jag vi försöker en gång till med hästen. Nej, hästar kan nog inte vara i båtar. Det är konstigt för alla andra djur kan vara i båtar. Men, vi har det vi kom för. Men då kan vi ta med en bybo på en gång istället. Och det är bara att sätta ner båten bredvid honom så fastnar han i den. Då sitter han här bak och åker med. Så nära vårt hus som möjligt. Jag tror att det ligger i mitten i alla fall. Kanske. Tror vi får lämna honom där tills vidare. Finns ändå inga monster som kan komma och döda honom. Vart bor vi? Med vete kan man även locka på kossor om man vill göra en kohage. Och matar man en eller två så blir det små kobebisar. Och de äter vete. Där borta.
Då tycker jag att vi ska göra en liten en liten farm. Vi har hinken där. Ta med lite vatten på en gång. Den där var lite dum. Jag tror att här i mitten så har vi vatten i mitten. Och det går att lämna det så här, men det låter så illa så att det är bättre att fylla på tills det inte rinner vatten längre. Så. Sen behöver vi använda vår lilla hacka igen efter vi har fått bort de här museumblocken. Kan börja så där. Kan vi plantera lite vete. Och som sagt, vete kan man göra bröd av, så att det är väldigt bra. Potatis kan man stoppa i ugnen. Så blir bakad potatis. Och morötter kan man äta precis som de är. Sen är det egentligen bara att vänta. Sätt ut lite ljus kan alltid vara bra, så att det alltid har ljus. Då växer det snabbare. Men vi skulle kunna plantera lite mer av det vi har här. Så, då har vi fullt där också. Gör oss av med lite kött in i ugnen. Ja, det får tyvärr räcka för idag. I nästa avsnitt tror jag att vi ska börja bygga lite inhägnader till grisar, får, vanliga kossor. Göra en liten kycklingfarm tror jag. Så vi alltid har mat. Men det får vara, ja, det är allt för idag.